Ja, det var länge sen sist. Men nu tillbaks lite här. Ska vi se om vi kan hitta på lite underhållning. Det har varit mycket av allt möjligt sen sist. Gjort lite av varje. På både, vad ska man säga, vanliga jobbfronten, samla timmar och pengar biten och även på den riktiga jobbfronten då, den kreativa biten. Men man ska försöka fatta mig lite kort, jag är ganska dålig på det, i alla fall på just den här videon. Den ska jag försöka bli lite kortare. Det är så att jag började göra ett seriealbum 2021. Tror jag börjar med den. Och sen har jag legat lite i träda. Men nu har jag börjat på den igen. Sen en liten tid tillbaks. Och jag tror att det kan bli ganska bra när det är klart. Det är ju tänkt att det ska bli ett ganska långt, så maffigt äventyr liksom. Så här, schysst seriealbum. Jag har alltid gillat det, ända sedan jag var liten. Älskat såna här långa seriealbumsäventyr. Så nu vill jag göra ett sånt igen. Jag har faktiskt gjort det förut. Jag tecknade ganska mycket serier förut. Och har faktiskt gjort ett sånt där långt äventyr en gång också. Som jag tryckte upp, eller kopierade upp. Och kan se om jag kan hitta det någonstans så kan ni få titta på det. Men ja, det var det jag ville annonsera här i alla fall. Att det är en av de grejerna som jag håller på med. Och slänger ut det för att se om det, ja, finns någon som tycker det verkar kul. Som tycker det ser roligt ut, bra ut. Konstruktiv kritik välkomnas. Nu har ju inte jag, jag är inte klar med det här på långa vägar. Men jag har gjort ungefär en 30 sidor tror jag. Och det ska väl bli minst 100 för att det ska fungera som ett äventyr, som del 1 på ett äventyr. Det blir förmodligen flera delar. Men något sådär, dryga 100 sidor ska det väl vara. Och men jag får gärna komma med synpunkter. Det är ju inte klart på så sätt. Det finns ju mycket att justera. Med färger och fylla i mera bakgrunder. Detaljera mer och så vidare och så vidare och så vidare. Sen har jag väl missat lite språket. Det går ju att fila till bättre och sådär. Så det är lite som en skiss kan man säga. Men man förstår i alla fall hur det är tänkt, hoppas jag. Kan jag kolla på hemsidan så kan man faktiskt läsa det som hittills är gjort. I sin nuvarande lite mera sträva form, eller vad heter det? Ofärdiga form. Och det blir ju såklart ett dystopiskt äventyr som utspelar sig i Sverige. I en framtid. Nära, eller jag vet inte, ungefär. Men inte flera 100 år bort, men hyfsat nära. Lite så parallelltidaktigt, sådär. Det är ju, ligger ju nära till hands. Och använder alla, vad ska man säga, clownvärlden och överdriver allting. Skruvar till det lite, gör det lite roligare, lite galnare och sådär. Nu är det svårt eftersom verkligheten är lite av ett skämt ändå. Så det är ju på något sätt svårt att överträffa galningarna ändå, även i fantasins värld. Det har jag ju märkt när jag har skrivit grejer här. Som till exempel den här lilla grejen med analysen av toaletten då. Som jag gjorde 2021 och som till och med faktiskt är en gammal grej. 2018 gjorde jag en grej på det där. Redan. Det där med att
de ska börja analysera ens bajs och ens avföring ska jag säga. I toaletten i hälsosyfte då. Men så är jag faktiskt här om veckan att ja, det finns sånt. Det finns toaletter som kan göra det där. Och det går väl att koppla till någon app och sådär då. Så vad man än hittar på egentligen så... alltså, då, ja... det är faktiskt svårt att överträffa verkligheten. Men det är i alla fall det som jag håller på att göra då. Jag har haft den här historien... i huvudet och på skisser och teckningar och idéer och skrivit och... några år nu. Från och till. Så att det liksom hela den här världen och storyn, den finns i mitt huvud. Med alla möjliga små stickspår och sidohandlingar och karaktärer och grejer som kommer att hända. Så att det är en hel del att bara skriva ner allt som jag redan har kommit på. Eller teckna ner och göra. För att ibland kommer jag på nya grejer och sen så måste jag klämma in dem. Så att det är en del av... Det är en del kvar. Flera, många rutor kvar innan jag har fått till den här åtminstone första delen. Och det är nästan så att jag ibland försöker jag liksom hejda mig från att komma på nya grejer. För då blir det så mycket att göra. Men det är svårt. Ibland får man liksom, åh nej, nu höll jag på att komma på någonting här. Så får man så dämpa, vad heter det, inspirationen. Och sen andra gånger, då, när man inte har inspiration så tycker man det är förjävligt. Så att, ja, det är damn, det är för du, damn, det är för du. Det här är i alla fall ett av flera projekt. Men det som ligger lite i prioritet just nu. Så jag tröttnade ju ett tag på det här med att försöka hålla på med upplysningsarbete. Känns som man bara nådde de som redan var intresserade eller hade vaknat till att Sverige och världen inte är så som det presenteras. Och sen... ja, så även privat och i direkta närhet och sådär. Märka hur det inte spelar någon roll vad man säger. Än som man lik Juri Besmenov, alltså presenterar fakta, videobevis, vad som helst. Det spelar inte någon roll. För att den som du försöker nå, den var nej, det tror jag inte. Nej, du tror inte det. Du är byggt på tro mycket. Människor väljer att tro det de vill tro. Och då spelar det liksom ingen roll. Så jag tänkte... ja, det har jag väl gjort hela tiden egentligen. Att för mig i alla fall så är nog vägen till påverkan mot ett... positivare och mer rättvist icke-förljuget samhälle, det är nog via kultur, som i det här fallet då ett seriealbum till exempel, och även musik och sådär. Nu är inte jag någon jättevass musiker, men jag gör ju låtar och sådär också som jag eventuellt kanske spelar upp här, men jag vet inte, de känns aldrig som jag blir klar med dem. Så det känns lite konstigt att spela upp sånt som man kanske tycker låter fel. Alltså inte färdigt eller sådär. Men jag vet inte. Å andra sidan så, jag menar, om man aldrig blir färdig så blir man aldrig färdig. Då någonstans måste du ändå presentera vad du gör. Liksom. Så jag kanske gör det också. Precis som den här serien, den är inte heller färdig. Det blir aldrig färdigt. Så man kan ju lika bra involvera och visa vad man gör.
under resans gång så att säga. Och sen så blir väl någonting färdigt till slut. Och då är det färdigt. Den webbsidan har den är ju färdig. Och den är uppdaterad också. Så där finns det mycket nya roliga designer på t-shirtar och kepsar och allt sånt här. Så den är ju färdig. Det är ju bra. Den bara utvecklas hela tiden. Och tanken är väl att vi ska försöka växla upp där ännu mer. Så det blir lite fart där. Och så ser jag hur länge det håller innan man blir nedstängd, censurerad på något sätt. Så är det med det. Men det här var en liten uppdatering. Efter det här så kommer det komma... Ska jag nog försöka göra lite mer videos. Och det kommer bli allt möjligt. Allt möjligt kommer det bli. Men ren sån här journalistisk upplysande verksamhet. Det vet jag inte om jag kommer syssla med. För det vet inte fan om det hjälper. Däremot kommer jag nog slänga in lite sånt här. Info ändå. För den som har ögon att se. Nåväl. Tåla och mod. Over and out.